didn't take it to the workout. Efter en auditionturné som slog alla rekord och en mer dramatisk slutauditionvecka än någonsin valde djungeln ut 19 stycken som fick tävla vidare. Men det räcker inte riktigt ikväll. Hon måste höja det till en högre nivå. Och det tror jag att hon kan. Ja, men det är klart man tror att man har en chans att gå vidare i Idol, trots att konkurrensen är stenhård. Jag kommer vara så nervös innan jag kliver ut på den där stora scenen. Men samtidigt så är det bara så sjukt kul att visa vad man kan och verkligen leva ut sin dröm. Rätt tänkt, Sabina. Nu kör vi. Every moment spent with you is a moment I treasure. Det är ju som skillnad från när man gick in första gången till juryn. Då var jag så himla nervös. Och nu har man fått visa mer och mer vem man är och visa mer av sig själv. Och på så sätt har ju nervositeten släppt lite mer och mer. Våga på något sätt, om du vågar bli berörd till fulla det du pratar om, då kommer du att synas. Om hon fortsätter med samma entusiasm som hon har gjort att vilja utvecklas, då kommer hon gå hur långt som helst. Det är klart att jag hoppas på att gå långt. Det är ju en fantastisk chans. Och jag kommer att sjunga från mitt hjärta. Och jag hoppas att det går hem. Det hoppas jag med. Kör så du rycker. Moa Karlebäcker får sälja med The Story.